Tjänare, Stefan här. Ni tittar nu på en film som handlar om hydraulcylindrar och ingenting annat. Och den här filmen, den har jag skapat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och jag tänker att vi börjar att titta på hur en hydraulcylinder är uppbyggd och de olika delarna. Och det jag håller i här, det är en uppskuren cylinder för att lättare kunna visa på dess funktion. Och då har vi då ett cylinderrör först här med anslutningar för olja. Och i den andra handen så håller jag i en kolvstång. Och på kolvstången så sitter en kolv som löper i cylindern. Och kolvstången i sin tur löper i ett styrblock. Och i änden på kolvstången så har vi ett fäste. Och det har vi då även på cylindern. Och vad kan gå fel med en sån här? Det är det vi ska börja prata om. Och det vanligaste felet på en hydraulcylinder, det är att man får läckage. Och då pratar man om externt läckage och internt läckage. Och det externa läckaget, det är ju enkelt att upptäcka då man får ett läckage på utsidan, till exempel vid kolvstången. Har man däremot ett internt läckage, det betyder ju då att oljan smiter igenom antingen mellan kolven och cylindern vid tätningen där. Eller att det smiter igenom mellan kolvstången och kolven. Och ett sådant läckage är inte alltid lika lätt att hitta. Det kan ju även vara en ventil som spökar. Och för att ta reda på det här så kan man ju, om man har möjlighet, fixera kolvstången. Ta bort anslutningarna och ersätta dem med pluggar. För att sedan ta bort fixeringen och kolla om det går att röra kolvstången. Om kolvstången går att röra, då har man ett internt läckage. Och går den inte att röra, då är det ju fel i någon ventil eller någonting annat utanför cylindern. Och så har vi ju det här med sprickor. En cylinder kan ju spricka jäms med. Den kan ju spricka runt anslutningarna. Och den kan ju spricka nere vid gaveln. Och vad gäller svetsning så kommer vi till det lite längre fram. Nu tänkte jag vi skulle prata om omtätning utav en cylinder. Och först måste man ju ta reda på om det är värt att täta om den befintliga cylindern. Är kolvstången i bra skick? Den är rak och den har inga skador. Är styrblocket i bra skick? Inga sprickor eller så. Man måste ju kontrollera så att kolven ser bra ut och att den sitter fast ordentligt på kolvstången. Och man bör ju även kontrollera cylinderväggarna så att det inte är några repor. Och om så är fallet, då är det ju dags att ringa och beställa en tätningssats. Eller om man vill beställa på hemsidan. Det gör man som man vill. Och när man ska beställa en tätningssats, då behöver man mäta. Det var inte kniven jag skulle ha. Jag skulle ha skjutmåttet. Man mäter kolvstångens diameter. Och man mäter även kolvens diameter. Och kolvens diameter ska ju då vara samma som cylinderrörets innerdiameter. Och sedan kan man behöva mäta här på styrblocket för att få rätt O-ringar. Och på kolven
om man har en sån här stegtätning, en sån här 5-delad, så kan man få mäta den totala höjden på tätningen på de olika stegen. Och när man har gjort det och fått hem grejerna, så är det mycket enklare att montera det här när det inte är kallt. Ni ser en skugga bakom mig här. Det är för att jag har en arbetsstrålkastare där borta, dit jag går och värmer händerna lite ibland. För att det är ganska kallt ute. Och jag är inte något vidare förtjust att jobba i handskar. Och en tätningssats, den består ju då av lite olika saker här. Vi har ju O-ringar som tätar här på styrblocket. Vi har en mindre O-ring som tätar mellan kolven och kolvstången. Och sedan har vi någonting som kallas för avstrykare. Och en avstrykare, ja, det är som det låter. Den ska stryka bort eventuell smuts, vatten, fett, talbar, allt som kommer i vägen ifrån kolvstången. Så att det inte kommer in till tätningen. Och tätningen ser ut så här och sitter inne i styrblocket. Och när man ska ha dit sådana här tätningar så är det mycket enklare om det är varmt. Ja, man kanske inte behöver hålla till inne vid köksbordet som jag brukar göra ibland. Men i alla fall där det är varmt så är det mycket lättare. Och när man väl har fått i tätningarna så behöver man smörja in dem innan man sätter ihop det. Med den olja som man ska ha i systemet sen. Och sedan så är det bara att köra. Men om man beslutar sig då för att byta ut cylindern. Den här till exempel är ett stort hål i, den kan vi inte använda. Då finns det lite olika alternativ. Så, vad har vi då här? Ja, om vi börjar framifrån så har vi här en standardcylinder med färdiga fästen. Och när man ska beställa en cylinder så behöver man ju ha reda på lite saker. Och om vi börjar prata om inbyggnadsmåttet. Och då mäter man då centrum mellan fästhålen med cylindern helt ihopskjuten. Alltså inbyggnadsmått helt ihopskjuten, centrum mellan fästören. Och totallängd, det är ju då precis tvärtom. Max utdragen mäter man centrum mellan fästhålen. Och slaglängd, det är den totala rörelsen som kolvstången kan gå. Så säg att den här blir 300 mm längre när man trycker ut en max. Då är det slaglängden. Det här var bara ett exempel. Och vidare så behöver man ju ta reda på kolvstångsdiameter och även cylinderdiameter. Och då är det alltså innerdiametern. Och väljer man att köpa en grövre cylinder med större diameter för att man vill ha en starkare cylinder, då måste man vara noggrann och se till att den verkligen får plats. För om det bryter och tar i, ja, det är ju då man får de här skadorna. Krokig kolvstång, bula på cylinderröret eller någonting annat. Ett sprucket öra till exempel. Och på tal om öron, så här i mitten så ligger det en naken stackare som varken har fått färg eller fästen. Men det här är ju väldigt roligt, förstår ni. För fästen finns det lite olika modeller. Och när man håller på med det här
så är det lite sådär som när man byggde med Lego eller något annat som barn. Det är riktigt kliar i fingrarna. Vi har ju då fasta fästen i olika varianter. Här finns det en svarvad hylsa som har ett färdigborrat hål för smörjning. Vi har ett block här som är genomborrat, färdigt att svetsa på valfri sida. Ja. Och vi har även en gaffel som också kan svetsas på precis där man vill. Och sedan har vi ju då det vanligaste fästet. Och det är ju då de här örena med ledlager. Och de här kan ju följa med lite grann. Så cylindern blir lite följsam. Väldigt bra. Och utöver det här så har vi ju kulfästet. Och det här kan man använda till så mycket annat än bara hydraulcylindrar. Väldigt bra fäste. Och när man ska svetsa då, till exempel svetsa dit ett fäste, vad bör man tänka på? Ja, man bör ju ha kolvstången maximalt utdragen. Och det är ju för att skydda tätningarna. I hopdragen nu så har vi kolvtätningen här nere och kolvstångstätningen här. Svetsar man här, då går värmen in här och förstör den här tätningen. Samma gäller om man svetsar ner i gaveln. Då blir det för varmt för tätningen här och den går sönder. Utdragen kolvstång. Och så behöver man inte svetsa precis alltihop på en gång. Utan man kan ju låta det svalna. Eller om man kyler med till exempel en blöt trasa. Och kolvstången, den skyddar man ju gärna då. Också till exempel en blöt trasa, ett vinkeljärn, någonting annat. Så att det inte får svetsloppor på sig. Och man bör i den mån som det går undvika att svetsa på sida på cylinderröret. För när svetsen kallnar så riskerar det att det deformerar röret. Att röret ändrar form och blir äggformat. Och då slutar det täta bra. Så i den mån man kan så ska man inte svetsa på sida. Och det här är ju då även vad gäller sprickor. Nere i gaveln brukar ju sällan vara några problem. Bara man lyckas få det tätt. Men efter sidorna inte helt riskfritt. Och vill man ha, nu är jag inne på det här med enkel och dubbelverkande. Om man vill ha en enkelverkande cylinder, då kan man montera en filterpropp i valfri ände, alltså i någon av anslutningarna. Om man vill ha en tryckande eller en dragande cylinder. Filterpropp. Och längst in här så ligger en lång cylinder med fasta fästen. Och den ska vi montera idag. Men innan det så ska vi titta på det här med tippcylindrar. Det är en sån som det här fästet, kulfästet, är avsedd för. Och då ska vi ta oss ut härifrån och ut i verkligheten. För då är det lättare att visa. Ja, här står jag ju nu mitt i naturen. Med ett vackert traktorekipage bredvid mig. Och här har vi ett bra exempel på en tippcylinder. Vi tar och går lite närmare. Och till att börja med så är det säkerheten först. Se alltid till att spärra flaket ordentligt när du arbetar under det. Inga olyckor. Och när man har gjort det och man ska till att byta tippcylinder, då bör man ju titta först. Varför
gick den gamla sönder? Är det bara tidens tand? Eller har det tagit i någonstans? Det är ju då viktigt att cylinderrören går fritt hela vägen upp och hela vägen ner. Och gör de inte det, då måste man åtgärda det. Så man inte riskerar att förstöra den nya cylindern. Och när man har kommit så långt och det är dags att beställa en cylinder, då ska man se till att få tag i en som har rätt slaglängd. För köper man en för kort cylinder, då går inte flaket upp riktigt som det ska. Och det medför ju att det inte rasar av ordentligt. Utan rätt längd på cylindern. Och det här gäller ju även diametern. Går man ner i diameter och köper en mindre cylinder, då får man ett svagare flak. Så rätt diameter och rätt längd. Och tittar vi på den här cylindern, så är ju den avsedd för att sitta i en vagga i det nedre fästet. Precis som den som är på kärran här. Och så har vi ett kulfäste upp till där flaket ska sitta. Men de här finns även att beställa med ett kulfäste i bägge ändar. Och då kallas de för kula. Och det här är ju inte att förväxla med den här dansen, hula. Det är någonting helt annat. Och om vi går tillbaks till det här med säkerhet, så håller jag i min hand här en slangbrottsventil. Och slangbrottsventilen kan man ju montera i den här porten här om man har köpt en sån här cylinder. Och de här ska ju förhindra flaket att gå ner hastigt om man kör av en hydraulslang eller att det spricker ett rör eller liknande. Så det här är en liten investering, men ack så värdefull. Slangbrottsventil. Och när man ställer undan kärran, om den ska stå ett tag, då bör man ha flaket nere. Och det är för att förhindra rost på kolvstängerna. Så flaket nere vid parkerat läge. Och så glömmer ni inte bort att smörja de här kulorna, både uppe och nere eller om ni har vagga. För det är någonting som tyvärr glöms bort ibland. Och då uppstår det en väldig friktion här. Så smörj ordentligt, det är viktigt det. Och med det sagt så tar vi och startar en annan traktor. Och så ska vi hänga för ett redskap för den och montera den här nya cylindern. Den är längre med fasta fästen. Och vi fortsätter på ämnet säkerheten först. Så, här har vi då en cylinder som inte har haft några hydraulslangar på, jag vet inte hur många år. Den här har stått ute i skogen länge och man kan ju bara tänka sig hur det ser ut inne i här. Och dessutom så har avstrykaren mer eller mindre kapsejsat. Så den här ska vi nu byta ut till förmån mot en ny. Och med bägge cylindrarna bredvid varann
så tar man och jämför en extra gång och kollar att det verkligen stämmer. Och här har vi rätt mått och rätt slaglängd. Det enda som är att öronen måste smalas av lite. Och ni kommer ihåg vad vi sa, va? Vid heta arbeten på cylindrar. Just det. Kolvstången ute. Och så fort att det här är åtgärdat, då är det dags för montering. Nu så är cylindern färdigbearbetad. Och det visar sig att jag även behövde ändra fästena på redskapet. Och det var för att jag inte ville ta ner för mycket här och smala av för mycket, för då tänker jag att det blir en försvagning. Och i och med att jag behövde bygga om fästena så behöver jag längre tappar. Och i min jakt på material så sprang jag över den här. Och den här är ju ett ganska bra exempel på hur det inte ska se ut. Och här har vi ju då ett glidblock som har spruckit. Och så blir det ju, även om stången inte är så väldigt krokig, så riskerar man att glidblocket spricker. Så har man en krokig kolvstång, så kolla lite extra på glidblocket också. Så att du inte bara byter stången och tänker att det är bra sen. Och den här cylindern är ju ingenting att reparera, då både cylinderröre, kolvstång och glidblock är trasigt. Och den har rätt dimension för hålen här. Så jag tänker mig att kolvstången får bli tappämne. Så nu skär vi av den här i bitar och sen ska vi montera det. Och vad gäller kolvstång och använda den till tappar så är det ju inte alltid att rekommendera. Många gånger så är ju tapparna härdad för att de ska kunna stå emot påfrestningar. Men i det här fallet så är det ju, ja, det är lite glappt och släkigt, och tittar man på de här tapparna så är de mycket grövre än de övriga i sammanhanget. Så här är det ingen fara. Och på tal om härdning så kan det ju vara en del gånger att en standardcylinder inte passar. Man behöver ha till exempel en härdad kolvstång för att den är väldigt lång och behöver vara härdad för att klara av längden och inte krökas. Man kanske har en hydraulcylinder som sitter där det är vägsalt eller annat, och då behöver man en rostfri kolvstång. Eller en kromad eller vad det nu kan vara. Så att det är inte alltid som att en standardcylinder är det bästa alternativet. Och vad gäller olja så är en standardcylinder avsedd att användas tillsammans med mineralolja. Och med det sagt så ska vi ansluta de här slangarna för att sedan ta oss ut i fält och kolla om det här fungerar.
Ja, som ni nog såg så har vi ett önskat resultat. Det fungerar mycket bra. Och nu har jag faktiskt tjuvkört den här cylindern några gånger upp och ner. Och det är för att bli av med luften. En nymonterad cylinder är ju då förstås full av luft. Och innan man har kört den några gånger så kan man ju ha en liten fjädrande funktion i den. Men kör man några gånger in och ut så blir man av med luften och man får en korrekt funktion. Och visst hade det varit snyggt att måla det här cylinderröret grönt och fint. Men det tror jag får bli under lite varmare förhållanden. Och om jag är sent ute med harvningen i år, eller om jag är i god tid till nästa år, det är upp till betraktaren att avgöra. Och med det sagt så önskar jag er all lycka till med era hydraulcylindrar. Tack för den här gången. Vi ses i en annan film. Hej med er!